Linus, han får inte pengarna riktigt att räcka till alla räkningar och jag tänkte vi skulle komma med lite tips till Linus hur han kan komma till rätta med det här. Ja, och innan vi kanske ger tips till Linus så tänkte jag att jag kan förklara vad det är för beteende som ligger bakom det här. Mm. Och det är att ofta de här ekonomiska besluten som att betala räkningar känns lite, inte helt lustfyllt och lite jobbigt. Och det gör att vi skjuter upp på de här beteenden. Vi går hellre in och kollar Instagram och kanske kollar vår favoritserie på Netflix än betalar räkningen. Mm. Och det är ju inte alltid så bra faktiskt. Nej, jag tänker också det Linus skulle kunna göra. Det är ju faktiskt att sätta räkningarna på autogiro eller e-faktura och se till att de dras tidigt i månaden. Och sen får han då pengarna som är kvar att leva på istället då. Så man vänder lite på kakan. Låter som en bra strategi. Mm.